Vi konstaterar att ikväll så spelar Malmö FF Champions League-kval mot Celtic. hemma i Malmö och Skulle MFF gå vidare så innebär det pengar i massor och spel mot Europas absolut bästa lag. Vi har fotbollskanalen och turfierasportkroniker Olof Lund med oss här. God morgon Olof. God morgon. Eh, förra matchen slutade 3-2 till Celtic, har jag fått höra mm. av dig. Du var i väg då gången och tittade <laughs> på andra fotbollsmatcher. Ja. Mm. Vad tror du om kvällens match? Även ja, Malmö har ju, om man talar positivt om Malmö, så att de är väldigt starka på hemmaplan. De vänder mot Salzburg nu bara i förra kvalomgången förra hösten. Eller förra sommaren var det ju likadant när man kvalade sig vidare. Man lyckades ofta vinna hemma. Och det, är ju det, som, det räcker ju faktiskt med 1-0. I och med att det blev 3-2 där så är det ju det speciella systemet att om man gör fler bortamål än det andra laget, vid lika, så går man ju vidare. Så 1-0, 2-1 räcker för Malmö FF. Man måste vinna. Oavsett så går Celtic vidare. Men jag tror att det är ett gott hopp. Jag tror att Malmö känner att de har stort självtro när de går ut på hemmaplan. Om du skulle förklara för en person som har levt hela sitt liv på, vi säger mars och som inte har en aning om vad fotboll är. Vilken betydelse den här matchen har för Malmö FF och för, för svensk fotboll? Vad skulle du säga då? Ja, men för Malmö FF och Malmö stad skulle jag säga att det har oerhört stor betydelse. Därför att det är någonting som fick hela stan att leva upp förra året. Med de här matcherna mot Juventus och Olympiakos. Det var ju första gången på 14 år som ett svensk lag vidat Champions League som... Man inte har på mass, men som är den finaste fotbollsturneringen och eh, det betyder väldigt mycket både för klubben och för staden. För svensk fotboll är lite omdebatterat. En del fans gillar inte att man säger att det betyder mycket för svensk fotboll för att Malmö FF blir väldigt mycket rikare än de andra klubbarna. Men det räcker ju att titta på Erik Hamrens landslag. Många MF-spelare har slagit sig in där. De visade på en internationell nivå att Allsvenska spelare kan funka i landslaget, även i U21-EM i somras mm. så har vi en del MFF-spelare. Så för svensk fotboll i stort betyder det mycket att svenska spelare kommer ut och får den här erfarenheten att vara som ett svenskt klubblag. För att även om de förlorar så går de till något som heter Europa Leagues gruppspel, vilket bara det är i stort sett svenslag. lag. Det har inte hänt att ett svenskt lag gått till två gruppspel i rad sedan 90-talet när IFK Göteborg var som bäst. Mm. Men är det så att i, inom Sverige, bland klubblagen, så blir konkurrensen orättvist och ojämn? Ja, orättvisa är det inte så. Nej, är är det inte det Men måste ojäm. man lära sig. Ja, Därför är Malmö FF får ju väldigt mycket mer pengar. Man kan säga, om Champions League så är de garanterade runt 120 miljoner och det slutar liksom inte där. Och även för att Europa League får ge bra med pengar där, 50 miljoner, så är det stort jämfört med de andra klubbarna. Och det är klart att de känner att Malmö FF håller på att springa iväg. Samtidigt är det så att idrotten avgörs inte av pengar som tur är. De rika klubbarna vinner inte alltid. Och det har funnits rika klubbar tidigare i svensk IFK Göteborg dominerade i början på 90-talet. De gjorde av med alla sina pengar till slut. Så att det finns ingen garanti. Men jag förstår ju att man blir av en sjuk. Mm. Eh, matchen spelas ikväll Ni ser den i en annan kanal. Eh, försnacket tycker jag har varit synnerligen spännande. Det har varit mycket grisar och svin inblandade. Vad väntar ikväll? Tror du? Jag tror att det blir en väldigt hetsig match. Och det är klart att det blir en fantastisk inramning på Swedbank-stadion i Malmö. Sen tror jag inte det skrämmer Celtic, därför att de har en ännu bättre inramning hemma. Och så. Men det är klart att det är lite hetsigt. Det var hetsigt efter förra matchen. Målvakten gick ut och sa att de de spelade liksom som svin. Han menar att de var cyniska och sa det blev pigs i England. Och... Ja, det har eldats upp väldigt mycket. Och det bidrar till att det kommer att bli en hetsig match. och Det gäller bara det lag som är kallast. Och där har Sverige, eller MFF Max Rosenberg tillbaka mycket visshet. Ett mål för Malmö räcker så är det nya pengar och nya framgångar. Tack så mycket Olof. Tack, Tack snälla. Matchen avgörs ikväll.